På torsdagskvällen var det dags för populära talkshowen Helenius hörna att ha smygpremiär i TV4. Då välkomnade programledaren David Helenius flera av kanalens största profiler och gäster till studion. I Helenius hörna special presenteras höstens nyheter och kommande premiärer på TV4 Play och TV4. Aktuella TV4-programledare, skådespelare och TV-profiler medverkar. Dessutom visas nyheter, bakom kulisserna material och exklusiva förhandstittare upp i programmet. En av många profiler som dyker upp i intervjusoffan hos Helenius är ingen mindre än artisten Tommy Körberg. Han gör entré i sällskap med Helenius hustru, René Nyberg. Anledningen till denna kombination är att Körberg är en av huvudpersonerna i Nybergs nya storsatsning, Vilket liv, som har premiär på TV4 från och med på söndag. I det programmet kommer fem av våra mest folkkära profiler att hyllas i varsin show. Först ut är Björn Skifs, sedan kommer även Körberg att hyllas, liksom Susanne Reuter, Lena Philipsson och Robert Gustafsson. I Helenius hörna special får såväl Nyberg som Körberg möjlighet att prata om programmet. Det visas också upp klipp från showen, och efteråt kommenterar David Helenius det faktum att Körberg hade sällskap av familjen i programmet. David skämtar om att han och René kanske borde göra ett eget TV-program med Körbergs familjen. Det var ju härligt med hela familjen Körberg. Det kan bli ett eget litet program. Alltså, vi turnerar och så intervjuar jag och René familjen Körberg i varje stad, säger David Helenius med sin sedvanliga blink i ögat. Tommy Körberg kontra genast, i husbil, säger Körberg och ler. Ja, där har vi det. Nya, Digilo, utan Jessica Andersson, säger Helenius. Men innan tv-spånandet spårar ur fullständigt sätter till slut Körberg ner foten och stänger dörren för de skämtsamma planerna. Nej, det är lite väl tycker jag, säger Körberg och skrattar i kapp med de andra. Thank you.
We'll be right back.